Da har jeg byttet ut svart kaffe I plastkopp med en kombucha med äpple og ingefær. Jeg har nemlig lært I dag at kaffe inneholder nervegift og bestemmer meg for å bli et nytt og bedre menneske. Og det kjennes bra ut allerede, og vi skal nå snakke litt om kroppstrender. Og noe som heter sauna chill, og det høres jo utrolig deilig ut. Og til å prate om det så har jeg fått besøk av en dame som vet veldig mye om sauna chill. Linda Myrberg, fortell meg hva sauna chill Ja, men sauna chill et konsept som jeg har utviklet, som baseret på det tyske basturitualkonseptet som heter Aufguss, som en teknik, en handduksteknik som man använder I bastu tillsammans med aromaterapi. Där man heller blandar olja I vattnet och så häller man det på stenarna så ångan stiger upp och den här ångan viftar man då ner med sin handduk på olika sätt som gör att kroppen sporer öppnar och man svettas ut giftämnen svart kaffe. Inte på mig längre då då. Nej, men på Nej, andra precis. Som dricker kaffe. Och tungmetaller och sånt som man det är liksom en detoxeffekt. Aromaterapin I sig har ju olika effekter för både mentalt och fysiskt. Mm. Upplyftande detox, styrkande och tillsammans med det så har jag gjort ett lite mer grundläggande koncept och det därför kallar jag det för sauna chill som handlar om detox shots och så går man också in I ångbadet efter så det är en hel session på 60 minuter man ska igenom och sån ser det då ut när en riktig Aufguss champion är I aktion och nu kan då alltså folk här hemma I Norge också få lov till att uppleva en deilig sauna chill. Ja. Vi startar I på The Thief. Nu är det 14 mars. Så vi har upplärning med personalen I början av mars. Så Norge får sin första sauna chill på The Thief som man är välkommen. Därför kommer det ha två olika tema. Ett japanskt tema och ett holistiskt där vi jobbar lite med akupressurpunkter och andningsövningar också I bastu. Hörs väldigt deiligt. Men vem är detta för alla? Alla människor. Gamla som unga. Kanske inte folk som är ska man säga som har svagt hjärta man jobbar mycket med blodcirkulation men det är också otroligt utrensande och styrker kretsloppet och folk som gärna vill bara rensa ut och känna sig få mer energi och få mental avslappning. Så hvis du då føler behov för lite utrensning, avslappning och en deilig sauna chill så kan du alltså uppleva det på hotellet The Thief I Oslo från 14 mars. Och hvis du då har lyst til att byta ut den svarta kaffen så kan jag faktiskt anbefala att pröva en hälsedryck istället så jag tar med det skål. Skål.